Hej och välkommen till Palas kök. Ikväll jag vill ha något väldigt snabbt så jag kan gå och lägga mig i soffa. Jag mår inte alls så bra. Frusen ont i halsen, tjock i näsa, men det vill jag ha någonting som går väldigt fort och gott. Jag har zucchini här och ska hyvla den i tunna skivor som jag kommer att fritera i olja. Pannan är på platta, så en bra olivolja och sen ska jag fritera. Sådär, sen använder jag av mandolin och kör sådana här tunna skivor. Och när olja är varm, då får se hur den är. Ja. Den bara fritera. Jag har två vitlöksklyftor som jag kommer att lägga över så att olja får lite smak. Så när de är brun, inte bränt, men som är en ärlig brun färg, då fiskar jag upp den. Så där någonting vill jag ha. Så nu ska jag fiska upp. Jag har förberett ett papper här borta, lägger dem och sen flingsalt och direkt. Så ska jag fortsätta att fritera mina zucchini. I min farisgryta som det blev pasta gryta ska jag koka, jag köpte bucatini nummer 9. Jag tycker den ska bli god för det är lite små hål och såsigt går emellan där. Jag har det saltat och nu är det bara att koka pasta. Så där nu har jag stekt min zucchini, jag tar bort olja och vitlök. Tillbaka på platta. Zucchini. Och sen vill jag ha lite vatten från pasta. Så. Ibland är det enklast som är så himla gott. Citronskal vill jag ha lite. Lite till. Så. Och sen in med min pasta som är klar. Så försöka ta utan att bränna mig. Så. Lite mer pasta vatten. Så. Smör. Och så får man nå hur krämig man vill. Så där. Lite basilika, färsk basilika. Jag bara delar så. Och jag har båda riven pecorin och parmesan. Lite pecorin. Lite parmesan. Och så bara blanda. Så där. Kolla vad krämig den blir. Det behövs ingen mer. Så är tisdagsmiddag klar att servera. Ha en trevlig kväll allihopa. Hej och välkommen till Palas kök. Idag så ska jag göra en snabb lunch. Som ni hör så har jag åkt på någon sort influensa. Ont överallt, men jag kan inte sitta still. Så jag hade bröd som behöver användas. Så jag delar som typ sån, kortonger och olivolja. Och det ska jag steka på här, fritera, så att det får lite färg.
Jag hade lite fisk från igår för middag och svampe som jag kommer använda till lunchen idag och lite sparris också. Reding tar jag bort skinn, lägger jag här och älgflundra. King oyster och sparris. Då ska jag dela dem. Här ska jag blanda. Jag gjorde tomatsås som jag ska använda. Så. Och så ska jag blanda med lite grädde i. Det är så skönt att kunna använda det man rester som man har hemma och hitta på något nytt. Sådär. Så, nu får den vänta här tills det är dags att hoppa in i kastrullen. Sådär, nu har jag fått lite crunch i mina kartonger. Så öppnar jag en cirkel här. Så. Sådär. Ta fisk och grönsaker som blev över för middag igår och lägg ovanpå kartonger. Ska jag ta den blandning med min tomatsås och grädde. Lägg i mitten där. Och sen knäcker 3 ägg. Sådär. Lite salt. Och har ni inte fiskrester, korv, köttbullar. Behöver inte ha någon kött eller fisk överhuvudtaget. Bara ägg och kartong. Det är jättegott. Jag har pecorino som det blev över från min pasta, zucchinipasta, som jag kommer att lägga runt där. Och i vanliga fall så brukar jag laga det på platta, men idag så kommer jag testa i ugnen och se hur det blir. Och sen ska jag testa något lite. Fjordelatta. Jag har bara ätit till pizza, men aldrig så. Så nu ska jag testa och lägga det. Men annars om ni hemma bara vanlig ost, bara riva på det som ni tycker om. Och sen i en ugn tills ägg är klar. Och gillar ni chili så kan ni använda chiliolja, droppe där i mitten. Det blir jättegott. Men min hals är redan rivad så det räcker, så jag åker över chilen idag. I ugnen nu. Sådär. Min lunch är nu klar och jag ska, vill ni ha äggulan lite fastare så det är bara något vara kvar. Jag ska kiva lite basilika och strä över. Så, och så bara lägga. Sådär. Lunch är nu klar att servera.